Hocus pocus, filiocus. Wow, du är helt fantastisk, Ella-Bella. Det här är ingenting. Du skulle vara på cirkusen. Välkommen till Ella-Bella Bingos värld. Bingo! Vi startar din egen cirkus. Cirkus Solstråle. Där man är vänner för evigt. Vill ni hänga med? Gärna! Du är världens bästa vän. Till den dagen då allt förändras. Tjena, Johnny. Jag är liksom från stan. Är det jag tror att det är? Känd från TV. Du har en Victor Supreme. Varsågod, prova den. Åh, vad häftigt. Henrik är min bästa kompis. Trolleri bara så barnsligt. Sluta se åt mig vem jag ska leka med. Henrik! Jag struntar i din cirkus. Vi har aldrig bråkat förut. Jag måste hitta Henrik och säga förlåt. Är ni redo? Ja! Kommer snart på bio. Operation Henrik har börjat. Häng med på ett äventyr. Titta, han är vid Biodalbanan. Där allt kan hända. Visst ska du följa med? Jag ska hitta Henrik innan du gör det. Jag antar utmaningen. Ella-Bella Bingo kommer snart på bio.